Tjena tjena, Asagi här. Som ni ser på titeln av videon så kommer det bli en ny serie på denna kanal. Och det är så att idag, onsdag, på förmiddagen på jobbet fick jag ett litet Eureka moment. Det kom på briljanten igen för jag och Bergman, NHL-säsongen börjar ju snart, den 12:e om en vecka. Och då kom jag på att, fan, kan jag ju skapa mitt eget lag på NHL och sen spela. Skapa liksom de jag spelar med. Och som ni som liksom tittar mina polare skapar ett eget lag och sen får man följa under en säsong när jag spelar. Det tycker jag verkar hur coolt som helst. Så det blir jag skittaggad på att göra. Så skriva har ju ingenting på spelartruppen eller då. Jag tänkte sätta mig idag eller nu ikväll eller imorgon och sen skriva ner vilka spelare jag ska ha med. Och sen i nästa video kommer jag presentera vilka spelare jag har med. Alltså Bergman kommer vara med, Jocke och Tina, Möller, alltså alla mina polare och de jag gibbar med kommer vara med, och mina gamla ungdomspolare en del kommer vara med också. Så jag kommer liksom göra mitt lag. Sen kommer jag spela en NHL-säsong. Jag kommer inte spela 82 matcher. Jag kanske bara kör någon omgång eller något. Men jag tycker det skulle vara hur cool som helst. Så det tänkte jag göra. Vilka spelare ska man ska ha, typ, vad är det, 18 eller spelare eller något sånt där. Tror jag. Men sen tänkte jag bara, man måste ha två målvakter, men jag kör bara med en. Jag gör en målvakt för att det är ingen kul att vara andra mål, för han får ju aldrig spela, eller hon. Får jag aldrig spela någonting, så jag gör en målvakt bara, sen blir det ju 6. 7 backar, man har en reserv och sen typ 13. Ja, något sånt. Forwards, 12 forwards kanske. Nej, så det... Jag var tvungen att sätta mig nu. Jag precis kom hem. Bytte om precis. Drar på mig bästa keffan också. Så som sagt, så det... Och ja, det är väl en del som inte alls hockeyintresserad. Men jag tänkte det kan vara kul att kolla ändå när man känner igen spelaren lite mer och sen... Men som sagt, nästa avsnitt kommer jag presentera spelartruppen och jag blir sjukt taggad. Det är fan kul att spela NHL alltså. Jag brukar ju skapa mitt eget hockeylag, FFIK, som jag spelade i när jag var mindre. Skapa dem, men nu kan jag ju skapa. Nu blir vi kompis med flera så att säga. Så det vore sjukt coolt. Så jag bara jättekort klippa om det, så ses vi nästa när jag presenterar spelartruppen. Det kommer bli awesome as shit. Har du gött alla?